välkomna till vloggen idag. Virgas heter jag. Idag har jag en väldigt glad nyhet. Det här har jag funderat på ganska länge, men jag har liksom inte riktigt kommit igång med det, så att säga. Det är en sak som har varit liggande och jag har inte riktigt bestämt funderat ut hur det liksom ska läggas upp. Men nu har jag ett väldigt bra läge att sätta igång med det här projektet. Så då tänkte jag att jag ska dokumentera det, den händelsen, på ett väldigt fint och bra och dokumentärmässigt kanske sett. Hur de känner, hur de tycker, hur det är och hur det var. Så går allt som det ska, så kommer ni få, ja, jag ska inte riktigt säga att jag ska lägga upp det här, men det kommer i alla fall bli en liten specialvlogg om det här, kan man säga. Jag vet inte om jag ska lägga det i vloggen heller riktigt. Blir det bra så är det sånt här som kommer dyka upp lite då och då på min kanal. Jag hoppas att ni hänger med, för att jag tror att det kan bli kul och intressant och lite annorlunda. Inte bara det här vanliga, jag sitter och snackar i kameran och ni lyssnar och skriver kommentarer. Det kan bli lite variation helt enkelt. Nu är det även sportlov för många utav er. Jäklar, man lät den där bilen. Det var ingen bra. Så saken är den att det här är någonting nytt, som sagt, på min kanal som jag har planerat för väldigt länge, så jag vet inte när det här kommer upp, men jag kommer att spela in det under veckan här. Och jag försöker alltid liksom att förnya och förbättra och liksom göra nya saker på min kanal. Jag gör en sak, sen håller jag den ett tag, suger på karamellen så att säga, snuttar på den och för att se hur det funkar. Och sen gå vidare och utveckla. Och jag ska inte sluta med vlogs eller någonting sånt. För vlogs tycker jag om. Jag tycker om att prata med er. Och jag tror att ni tycker om att lyssna på mig. Och ja, höra mina tankar och funderingar. Och sådär. Så att vlogs kommer jag inte sluta med. Jag kommer att tillföra någonting till kanalen istället. Och jag hoppas att det här kommer bli kung. Och jag har inte sett någon annan gjort det som jag kommer göra. Så att jag hoppas att det blir något nytt för er. Någonting ni aldrig har sett förut. Så det är vad som komma skall i framtiden på kanalen. Eller förhoppningsvis väldigt snart. Jag ska ju som sagt spela in det här i veckan. Så får vi se. Men jag ser fram emot det. Och jag hoppas att ni också gör det. Det kommer bli epika. Jag lovar. Nu får ni en bra söndag, så ses vi imorgon, måndag. Hej, jag heter Fia. Glöm inte att prenumerera på Jurgas innan ni går.